Ja, hej. Emne tja mer om tekstasløyene som i Bibelen. Det nok imisk tekstasløy, og det er det mest vanlige som vi hittar på, og det er faktisk øyelig iverordnet, det er ikke nye detaljer. Jeg minnes selv at jeg var yngre, eller smadronker, unge dronker, og så tar jeg så började det att det var faktiskt några imisk texter i Bibeln jag vill hjälpa mig att skilja bättre Bibeln. Samtidigt som det är imisk textaslö som det så vad så är så det grejen det att själv om det är ivrarna ett slag av texter så är det ju samma texter andra slö texter blanda på i mixa på i. Jag dömer om det att här Lunds Mosebok 14. Her leser jeg om feriene til Østersfolk om Reihavet. Så det er en søvelig fragreiing, en frasøkning om det. Og neste kapittel, så kommer en lovsanker. Og det er iskingers former. Så hvis det er søvformen der, så knapt så kommer en lovsanker i middel, og så fortsetter søva. Det er et døme om at man blandar, selv med høvesformeren, høvestekstleie er søva eller frasøk, så kom andre ting i midtelen til dem som for en sanker. Det er også om at vi imst slå teksten, så kjenner jeg det vel for akkurat ekne tog. Det er ikke samme leserne søve som leserne iskking. Man leser på å ta imska matar. Det er ikke samme leserne skallsøve som leser faglitteratur. Så leser skipstøkene eller maskinlærer. Og leser lovartekst, så regner jeg ganske litt øyla vel merkes hva stender her år for år. Så stender det at jeg ikke kommer mer forskjell med tøyman, så mest ikke mer forskjell med tøyman. Så alt annet bak hva tekstet er, min oppfattning er hva det er tekster og virkjenning av tøy, så vil avvarska hvordan jeg skiljer teksten. Det er forstås om Bibelene, og det er ikke tekstene som Bibelene, så det områdende halde er at hugsa om hva det er Bibelen. Og som oppvaksen i samkommen utføren, hva det er Bibelen, tror Guds. Det er så det viddykker. Men på hvilken måte er Bibelen Guds? Man kan si at Bibelen er Guds, give vi, man kan si, menneskeåren i søvende. Det er god til å give noen åpenbæringer, men han gjør det jøkne mennesker. I avsen tøyerskreien og avsen omstøen. Så man kan faktisk si at det er tvers sytel av Bibelen. Det er en goddomlig, altså år er fra gode, men det er ikke en, man kan si, menneskelig syja, på den måten at gode brukt mennesker til at gjøre noe syt. Det er å si at jeg leser en bok, og er hun mest av tøyerskreinen, av malen, av mentan som man skriver i. Og tog har med landet nok ims tekstaslø i Bibelen. Samstående som heter er fakta, så er fakta eisen at Orgods er vikommande til ødel atterlig. Det er vikommande ta, og det er vikommande for åkne det. Og til det her det kommer inn, som det er en utførende av oss erbjørn til åkne, som tykker man det, at du kan lese Bibelene og få nok prøverne, men samtidig er det bruk for at tolkene er rett, eller skiljene er rett. Et av det som er tøytning og tøyførende er til at man virkjenner at det er imislø av tekst i Bibelen. Så vi hittar etter nøkron tekstslående Bibelene. Begynner for Gamle testamentet, og så Nye testamentet. Gamla testamentet er tvertriingar av Bibelene. Så det er store parter. Gamla testamentet jeg hittar etter evne som frasøk, søva. Og det er altså hebraiskar søve. Et lovartekster, og visdomstekster, visdommer, hva det er, salmar, iskjengar og profeti. Alt det imisker tekstaslø.
i høvsheten. Och Nya testamentet, evangelien i själv, det är ett textasläg. Som man kan säga är logiskt en avsöve om en avsöve om Jesus, men det är sin egna stil. Apostlarsöner 1 och bröderna 1 och så uppenbarelsen som förstår. Gamla testamentet. 4% av Gamla testamentet är söva, cirka, eller mer kanske det. Söva eller sövlig frasögn. Och det är hebraisk söva. Moseböckerna, Josva, Domarna, Ruth, Samuelsböckerna, Kongaböckerna, Krönikböckerna, och Nehemia, alla böckerna. Det är i varorna sövoformer, frasögn. Det är sövor eller frasögner som har ser stor tutning för det kommer att liv. Så det grejer från något som är hänt förr. Men till attalins komma för att kunna skilja. Och bruka det och få det väl enken ut in. Så också om sövarna och döme om Abraham, Isak och Jakob. Det är också det tror nämnas också om sövarna om attarfedrarna till Israel. Men i sövne om hese trutjer attarfedrarna här är rikva öron smarre sövna. Så dömesfogar i så sövne om Abraham, eller vid en sövn om Sodom och Gomorra, om Lot som är här. Ja. Så i sövne om Abraham kommer helt annan söv in. Men också vägna heter tillknyttet till Abraham. Till Lot vid Bjergauer, men kvui till orsaka av Abraham. Så kan man säga att en söva blir uppbyggd av flera minne-elementen som utsammanlagt ger en större söv. Härnäst är det ett annat, man kan säga, nivå av söv. Så själv när jag sövfrägaren heppa inte, så är det en söv som är hackrin nivå kan man säga. Så sövan om Abraham, Isak och Jakob, det är en parster av sövene av folkegods och Israel. En parster av tog. Sövan om Israel är en parster av en större sövjätter. Det är så om vad god ger för att bjerga människan. Sövan om Israel leier till Jesus. Allt det är en parster av nog större söve. Vad du god ger. Så söva kan man säga, det är flera imenska nivåer. Så man alltid när man läser söve, eisne huxa och sammanbindes imenska nivåer. Så jag läser söven om Abraham, Isak och Jakob. Så är eisne i okra hoa frelsesöva Guds parter av tog. Så då loven. När man tar sig om lov bibeln så det är imenska tutningar. Jag kan nämna två. Anknytt när man tar sig om lovarna så tar sig man om 1 till 5 Mosebok. Det är 5 Moseböckerna som helt som böckerna. Anknytt tar sig man om lov, då menar man vi till specifika lovarna som var det några lovar och fyrskipar. Men vad är det? Det jag läser lovarna först och främst. Hur må jag så läsa henne? Det som vet att loven är given särskilt från 17 helt och är Moseboks ut till 4. Där fokus är Sinai fjäll. Vad har hänt där? Tycker det ska läsas i samband. Israels folk är akkurat bjerga ut av Egyptaland. Och de får in till ny till Egyptaland som en familj. Och det kommer ut som en tjov. En tjov kan inte bara leva samman utan ha några liv efter. Så godgör man en lover, det är faktiskt välägningar. Hur skulle det leva samman som folk? Det är lover som tas om hur de skulle ha samfället vid god, så det är ett lotträtt förhåll. Och det är en lover som säger hur de skulle leva med vilken annan. Så folk gods har en annan, alltså standard god sätt för hur skulle de leva. Ikke bare at de kommet ut av Egyptland og nu er det en show, men hva skulle det hen? De skulle til Kanas land. Så da maten de skulle leve på som Guds folk, det som loven sier, så skulle de som folk måtte være seg god. Det er ikke som i Egyptland, ja. Det er heller ikke som i Kanas land. Så det er 4 kan man säga til at de får inn i Kanas land. Samsons er et element av loven
som tunningar mycket. Det är att lagen inte bara välengar för att hur folk ska leva. Det är en sortmal med god. Så är det folk säger bara inte det är sortmal med god tid. Det är god säger hvis tycker ger efter sån här barn som jag har. Ja, så för det viss skickning. Och hvis tycker inte ger efter men så för det viss att det vill ju ganska gott. Barn, så är skickning och barn är nog vi är sån här. Och när man läser eller skiljer lagen och synd på Hannamadan så gör det bättre mening för det som ettfyllande är. Det är så konga damartøyen kommer, kongatøyen kommer, profeterna kommer. Så att alltøyna när jag pekar att till lagen. Profeterna visar att lämmes. Tycker akta inte or Guds pekar att lagen. Tog är detta. Så först och främst för åkunde det att läsa lagen och säga det först och främst till det också det är lov som ger till Israels folk som hans är folk hur de ska leva. Ja. Och ja, det bäst kända är Sean Touch Boy men det är nog vi mist slö. Så lagen är ett slä man kan se text i början. Wisdomer. Wisdomsböckerna är typiskt det mest typiska till ordtøyene jobb och pratkar. Vad är wisdomer? En bibelär säger så där, wisdomer det är förlägen att häcka godliga outcher och lön. Det vill säga att till nart detta att vara visor hvis du ger nusli av sannleiken eller åregods så blir det när outcher godliga. Nu hvis jeg går åretøysene da man leser det i døgnet, ikke får bare inntrykk av at det er praktisk, det er gerandeslig. Det er nægget vid en hukkbord som er simpelthen praktisk gerandstan. Og min hukkbord, han avvarskar min ætbord. Og for å tenke noen dømer, han nevner om at dånskaper eller det var lete, hva det er for visser, det er ikke godt. Han er målder herskapet, så det er noe om å tenke seg Adam fatøkke, nusle alkohol, oppelling, og så videre. Så det er veldig praktisk. Jeg dømer i åretøysene 16 tror jeg. Det er et åretek. Han sier «Gjeva herranen verktøyene i hånd, så skulle rattøyene få framgångt». Jag också att det var det gott. Jag har några planer. Jag lägger en plan och så säger jag god tycker. Lägger det hända till när. Är det så lik vi att det för att vara så 100%. Jag har hållit att jag gör planer så fylls just ner åretöjsen. Jag ger herran verkmen i hand skulle få framgång. Så jag ofta skuffa i. Du kan inte täcka bär hatta så att man har ett generellt princip och säga att allt är galdant. Och det är att det som är ofta är galdant till att det är ingen som åker planer, ja. Det är öliga självsöken. Det är alltid tycker att några gånger. Och vi gång. Och det är också om heter året det här så kommer ihåg något som Corrie ten Boom säger. Han säger så läs och gör ofta atlaner. Och så blir det god om man skriva underskrifter till oss och att lägga. Och det är så att jag inte är det här är bara så att och få atlaner från god be han atlaner. Atla to och så sätter och underskrift atlan gods. Det är något vi här gör att man glömmer ska bruka hatta och det här. Så hade det wisdoms texter kan man säga. Jobb är en annan av wisdomstexterna. Jag också när jag läser jobb, man läser stor bok, man läser inte ofta men jag läser mina biblar. Hon är ju mona slä och texter. Hon är allt till lycka.
Men faktiskt är det bara första kapitlen i Jobb. Det är en frasök. Så är det en samrövan som kom fram med Jobb och vinner hans herra. Eisen god sättning. Det är skrivet i yrkinga form. Så det är sig genre kan man säga med det här. Och så med ändan av boken så för att vi vill söva hatten. Det är också om Jobb som litteratur eller som en text. Så också här börjar vi att hur enda första släppet lår är. Jag också har några rötter där. Enda första släppet lår är till Satan. Han är inte god det och snackar god. Så han är med en partner av boken en samröva med Jobb och vinner. God kommer mot ändan. Det som är viktigt i hela boken det är att man hygger efter hur är det som tåsar. Så orgels märker ikke til at alt det som stendt her er meningen til god. God leder kunne høyre meningene til og røttene til rikve folk. Eisene, Satan. Så da man leser også midt i bøkene, så er det ganske Elifas som sier et eller annet, så må man passe på at man ikke bare tenker at dette er meningen til god. Men enda av bøkene, og i Jobb 2:4, jeg så ikke dømme om at god faktisk slett ikke enig vi det som det har sagt. Han sier i Jobb 2:4, men etter Herren hei tales i år vi Jobb, sier Herren vi Elifas til manitt. Vreie mine tendra måte ter og ba om vinmannen tøynen, du vet ikke ikke tala rett om meg, altså talar Jobb. Dette dømer om en tekstaslæg, kan man høyre rikve røtten og samtale til øren som ikke er god. Så salmaner, jeg husker om salmaner, så husker jeg først som yrkingar, salmar. Salmaner som tar uttrykkja så er nok var suger at du som det merker å være menneske. Det virker øyelig av menneskeliv på den måten. Vi har suttit här glädje, sorg, vånbråde, dirve, 8, vreie, rattvurskjensle, takkar, ger, lovprusan. Du ser allt det här som jag känner också, lov på några matar. Och tog läsa det, så det är inte som att det är god allt som tas här. Det virkar som det är människor som tas till god eller om god. Det är en mat som god hur givet åken at åpenberes år på hva er vanligt at åker som også føler at jeg kjenner det. Så er det. Et ting som jeg husker jeg nevner sammen med yrkingar som det fyller nok, det er en måte som yrkingar virker på. Og ønsken at det er parallellism, at det er en utsøkt som er sagt parallell på først på en måte, og så på en annan måte. Vi stekker et døme i Salme 19, vers 2-3. Salme 19, vers 2-3. Her fokus ikke at det samme har sagt på tvær måter. Vers 2 sier, himlen er kunnskjer av dårlig gods, kvølve ber bo om handverk hans. Og vers 3. Ein dæveren taler vi annan om til. Ein notten er til. Så du sier det på tvær måter. Et tar som dagen, et tar som nottene. Men det er samt om det sier om god. Så en måte er at lovprys eller dårlig er god som skapar på. Så yrkingar fungerar nok på den måten du sier det. Du forsterker det ved å si det på flere måter. Yrkingar som tekstformer er ikke bare brukt i salmen. Lømse Isaias, profeter, han er med parten, aller største parten av Isaias er skrivet som yrkingarform. Men jeg også må et døme om til paralleller utsøkner, hva det ikke forsterker noen annen, hva motsier noen annen.
Och vi tar dömer en profet som Hoseas. Hoseas 24. Här säger han de råpa ikke til min av hjärsta, men litja og vena seg av leve sin. Det er ofte at det er kontrast, og sier de or menn i middelen til åkene. Så det her stender ui, det er utsøk som stender ansøkt litt hverandre. Ja. Så det er profeti som et tekstasle. Jeg minnes det det var efter till mitt första det första jag hörde om profeti. Det var detta att profetien är om att också skulle hända. Det typ det om att Jesus skulle komma. För att det gamla som inte visste att Jesus skulle komma. Men jag såg också de profetiska böckerna i Bibeln. Så ja, det passar. Det är någon framtiden, men alla mest är profetien. Det är något som är närmast framtid. Det är inte något som stor part av det är inte något som händer om flera år, men om några kvar. Samsons är profeti inte bara något som säger om något som förhända. Det säger eisen om det tolkar det som är hänt och kvita förhända. Så profeten är eisen tolkar. Vad tolkar där? Att tolka lovarna. Det var ju så att loven vi säger detta och säger att det inte fylja loven så för detta att hända. Och så då läser jag profetböckerna där. Så är största parten av det som är ständer här är långt hänt. Det är ju om att profeten, det tar sig mest till att hvis jag inte vänder att till herran, så vänder det bort från att jag är god av dirskan, så är det. Så får goda komma och låta fortsätta komma och tagga dig. Det händer, man kan säga, det händer först för Israel, det norra riket. I 22 för Krist, då var Assyria täckte här av norra riket och flytta bort. Och i 506 år så hände samman vid Juda i Jerusalem. Tar den Nebukadnessar och Babylons kommer och löper av och täckte bort. Det som händer det händer inte bara knappt. Ja. Profeterna har profeterat om det här. Fyra falsen. Det blir, men det lust efter. Och norra riket det blev först här inte. Och det är också om kongan norra riket. Det ständer omkant om närkant heimen att det gör det som gott för en herrans. Alla hade det gör det som ont för en herrans. Då blir det faktiskt först låt bort kan man säga. Och sen sätter gjort. Ett annat aspekt av profeti som jag tycker som jag tycker det är att profeti trejta. Profeti märks inte till att hade sagt det hända. Till att trejta och till att trejta på att jag visste inte bröta dig och vänta efter så vill det inte hända. Det är en profeti som inte är uppfylld. Det är faktiskt ta profeti själv som profeterar så det virkar. Enda mal profetin är inte att det får hända, men att få folk att vänta sig vid. Gamla testamentet. Nya testamentet är här hittar evangelien, apostlasöner och brönen. Det är också om evangelien så onkel nämnde en biografi eller en översöva om Louis Jessar, Larry Jessar och det är nog ett uttryck som kommer tätt på att det som det är. Och det här var fyra evangelier och tror jag de kallar det synoptiska. Matteus, Markus, Lukas och det tror jag att det är Lukas nog. Johannes han är så Örvus. Ett som evangelien inte är det är att det inte är en upptöga som det är nu och ta upp och så jag kan hänt. Evangelien är inte det. Evangelien är inte personer som skriver det som hänt. Jesus själv, han skriver inte. Så god tror alla så är så att det är personer som skriver om Jesus. Liv hans och lära hans.
Och i själva evangeliet är det en rikvi av Texas lov. Så kan Matteus, hur börjar Matteus? Det är en rikvi av, det är 8,5. Och så fortsätter han. Matteus 5 och efter, som en tala, fjällabräd. Så det är frasögn, och så är det taler, så är det 8,5, alltså uttøy. Så det är ganska, när man läser evangeliet så ska man inte huxa om det här att det är personer som skriver, det är Jesus. Och så är det Apostlasån. Det är en sövfragrening. Tillsammans man kan så skriva vad är ändamål. Alltså, alla böckerna som skriver i Bibeln är inte bara en uppsamling av information och så får det där och så gör det Gud det vilja. Det som skriver har haft ett ändamål och målet som skriver. Så det har valt ut och sett samman lättare gode vad det vill säga. Apostlasån är en frasögn om Lukas vill visa av hur den första sankomman var och hur evangelium Jesus spredde sig ut mellan hem. Och kan nämna en slags modell för hur evangelisering ska föra fram på en mat. Han har så valt att syska för helt här är folk så Peter och allt det gång för sig sankom nu i Judea här alla. Och så att ni helt det sälja Paulus som kommer att som fyller allt och visar hur evangeliet blir sprätt ut. I kapitel 2 i Apostlasån är också om här har du så frasökna så har du mitt i frasökna nu börjar Peter att tala. Och i Apostlasån 2:14 tar sig Peter fram sen vid ett och tog till åra och talade till Herren. Och så började det. Så han tala. Till judiska män och öll tid som i Jerusalem bygva. Detta är väldigt kunnigt och så gör. Så i så söv från gränsen bara, nu kommer han tala in. Som är det första annars lä av text in i sövtexten. Han talar lite lite. Nu kommer han annars lä in i talarna. Och det är det att han för att citera en profeti för Joel. Så du får en profeti eller ischingas lä att in i talarna. Så du kan få flera lö av textaslön i en. Och det är utförna en god mat som man vissa profetiver citerar särskilt så ständigt till att Joel att man förskiljer till bete som Peter inte säger man för att till Joel och hickar att sammanhang ger. Det sista även är brödene som man kanske känner bäst. Bröv är det bröv. Det skriver från en person till en annan eller till flera herrar. Till Timoteus och Titus som känner väl eller sankomna Korint, Filippe eller flera sankommer som Galatia. Bröven tar något som idé att det är en standardform. Vi där tog vi få brev så vi vidare kunde fråga så väl ofta att stitcha. Kunde fråga. Ta rörelse ta sen det som du frågar först Paulus apostel till. Annars är det bröven sett uppe på några standardformer som är rätt i helt stått. För brev från till det första för det till. Så då typ den hälsan. Det var standardform då. Hälsan är naiver tickande fri från gode så gör Paulus brukar. Så hälsan är som är vår mat att börja bröd på. Men det var inte att det är också om de kristna bröden. Så har de ett dam av eller utskudd av en kristnare tutning. Ett annat som är samma med bröd. Det är en ska vi kalla occasional. Alltså bröd har en orsök eller skriva. Det är också om Galaterbrevet så är det till att det är frälsarna och nej ena som man kan säga under allop. Och där så Paulus hör om detta
så får han skriva brev til der om dette evne. Så årsøkningen til at akkurat hentet i Galatia, så Paulus innskjer at svære dem på. Og i første Johannes brev til dem oss, her et ting til at onkel lærer til at Jesus, han var ikke veldig kommet i holdet, han var ikke menneske. Så her det som trobladsen, og et av det som Johannes skriver om, til nemlig til at Jesus kommet i holdet. Hvis det Johannes brev 4:2 sier, at her som kjenner tid antagods, ene hvor ante, og gjør Jesus som Kristus, kom han og i holdet fra gode. Så når man leser brevene, så det er viktig at legge mest til at det er en årsøk at brevet skriver, for å skilje det bedre. Når man leser brevene, som en bibellærer tar seg om til at hvis du hører omkring tar seg telefon, så hører du bare at han som tar seg, du hører ikke han som hinner enda. Om du leser brevene tidsdag såleis, at du hører svære, det som det er tar seg, men du hører ikke at hinner enda han sier. Så om du skal det ikke mer til for at skilja hva årsøkjen er. Åpenbæringene, hun som klart morgenrettelig kompleks. Stått sagt, så er det en blanding av akopalypse, ønsken. Det er vi enda tog de frelser gjør, det visjoner, drømmer, spesielle tekster. Samtidig så har vi tekster til oss om profeti, og det er faktisk et brev, jeg synes det. Det vil skrive til det 6 kommer i Asia. Hva er så nye støen? Jeg husker med det til man kan vel lese Bibelen, og du kan få nok på ørene. Men samtidig så er det ting som man er god i. Om det er person, eller hva det er, så gjør det et eller annet og igjen at man hodler at kan kjenne det bedre. Og det krever ofte at man gjør synes det er arbeid. Og et av det som er i Bibelen at man gjør så større omega og kanskje skilja hva det er for tekstslå som et av flere. Det er vi til å gjøre til at dere får en øvelse ganske forståelse for årgods. Og vi tykker god gledes om det at noe som bøtten hans er så interessert i og i hånden først og fremst. Det er som han sier at man det er så ikke omeg og med landet til at man kan det hva du skriver sløyen her og sier, tekstsløyen her sier. Sørst, jeg husker om 2 støy som lyder som annan. Det er Salmer 1. Salmer 1 sier, «Særlig han med over i ikke ganger rai hin. Han godleser ikke den her, synder. Jeg vet synder ikke der spottar sida, men jeg gleder sin lov herrans og gruntar av lov hans her, bei det natt. Jeg gruntar av merke at man ordentlig hokser om. Det siste sitatet som jeg ikke enda vi, det er om Esra. Esra tjej tutje, og Esra er en øyla god firmynd om hva det merker at granske årgods. Jeg stender til Esra, hei vent hjertasønnen til å granska lovherrans og gjøre etter henne og til å lære ånder i Israel lov og rett. Takk for det.